Efter 8 raka matcher utan seger kom äntligen 3 poäng mot Djurgården hemma på Kopparvallen inför 4267 åskådare. Första farlighet skapar Djurgården i den 4:e matchminuten. Ayrton Feysolaou slår en frispark mot den borta stolpen. Emil Bergström tar sig fram och nickar men får bollen i ryggen och sätter den utanför. I den 10:e minuten kommer vår första möjlighet när Christian Bergström skjuter strax utanför. Nästa farlighet kommer i den 19:e minuten. Christensen slår ett perfekt inlägg till Brodell vid den borta stolpen. Brodell bröstar bollen till Aboubakari som får ett helt fritt skottläge men dessvärre får ingen träff på bollen. I den 25:e minuten var det nära 1-0. Mourinho lyfter snyggt fram en boll till Brodell i djupet. Brodell tar med sig bollen och avslutar utanför. 3 minuter senare kommer nästa läge. Återigen Mourinho spelar fram till Molle den här gången som nickar. Men Djurgårdens målvakt gör en kanonräddning. Efter drygt en halvtimme spel kommer Djurgårdens bästa chans i den första halvleken. Feysolaou får på ett bra skott men Henrik Gustafsson räddar. Med 6 minuter kvar av den första halvleken får Brodell nästa läge. Med avslutet räddas även den här gången av Djurgårdens målvakt. Djurgården startar aggressivare i inledningen av den andra halvleken. 3 minuter in i den andra halvleken kommer första målet. Efter dåligt försvarsspel nickar Emil Bergström in 0-1 för Djurgården. Direkt efter inleder vi en jakt på en kvitteringsmål. Aboubakari letar sig fram till ett skottläge och avlossar vänstern. Skottet blir ganska hårt men går rakt på målvakten som räddar. Efter en timmes spel spelar Molle fram Christensen som skjuter högt över. 5 minuter senare är det nära en kvittering. Bergström slår en frispark som Arvidsson nickar strax utanför. I den 69:e minuten kommer kvitteringen. Christensen spelar fram till Mourinho som slår ett inlägg. Brodell får ingen träff på bollen som når fram till Bergström. Bergström får på ett kanonskott och 1-1 är ett faktum. Efter 1-1 målet jagar vi ett segermål och i den 77:e matchminuten kommer segermålet. Det är ett vackert anfall från vår sida. Det hela börjar hos Tom Pettersson som hittar Arvidsson som spelar vidare till Brodell. Brodell i sin tur skarvar bollen vidare till Bergström som hittar Moller och Moller nickar in segermålet. Djurgårdens bästa kvitteringschans kommer på en frispark från Feysolaou, men Gustafsson räddar. 3 viktiga poäng togs mot Djurgården och så här sa Oskar Möller direkt efter matchen igår. Oskar Möller är tillbaka i startelvan, andra raka matchen från start. Du gör mål. Berätta om målet till att börja med. Nej, jag kommer inte ihåg så mycket, men jag tror att det är rätt bra spel innan och sen kommer ett inlägg och första eller andra backen går bort så där och försöker bara sätta dit den. Vad säger du om lagets insats idag?
Nej, det är otroligt stark laginsats. Vi har haft lite tungt här sista matchen, inte fått in bollen trots ganska bra spelövertag och sådär. Så idag kommer det skönt. Hur går tankarna hos dig när Djurgården gör 0-1? Ja, det är så jävla horribelt försvarsspel av mig. Så, nej, jag skäms otroligt mycket, men det är fruktansvärt skönt att få sätta 2-1 då. Du spelar 1-1 med dig själv kan man säga. Ja, precis. Hur skönt var det här seger efter 8 raka utan seger? Nej, otroligt viktigt. Alltså, men nu gäller det att vi fortsätter att jobba på hårt här. Det är 6 matcher kvar och vi ska ta fler poäng. Okej, tack. Tack.